Sabina, vår nordsvensk som står och spanar in vildhästarna här. Hon är 13 år, men hon är mitt i sin inkörning. Så hon är inkörd för släpande redskap, men har inte lärt sig att dra vagnar med hjul än. Det jobbar vi redan på. Så det här är en perfekt övning för henne att flytta stockarna som vi ändå behöver bli av med. Så vi flyttar dem från Vicenternas häng och upp och lägger dem på en vändplan så vi kan åka och hämta dem med något större traktor eller så. Jo då, det går bra. Det är bra, Bina. De är inte så farliga. Det är stora kossor bara. Det är bra, Bina. Bra. Det här blir bra. Du är så duktig. Nu hade stockarna frusit ihop här inne. Så vi ska se om vi kan få ryckt loss någon. Det är första gången som Sabina gör sådana uppgifter. Där stockarna inte bara ligger framlagda. Så det är roligt att hon får pröva. Back. Bra. Back. Bra, Bina. Back. Bra. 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 Nej, du får backa steg till. Det är bra. Var det bra så, knorten? Kom. Bra, bra Bina. Det var bra. Det var bra. Bra, Bina. Bra, det gick bra. Den här stängselstolpen vet jag inte om vi behöver. Bra. Då går vi upp och lägger av. Kom. Det var bra, Bina. Det var bra det. Kom så går vi. Det är duktigt.